Sådär. Hur fördelas elektronerna på olika skal hos en kloridjon? Och då har vi att en kloratom har atom nummer, vad har det? Atom nummer 17. Och kloridjonen Cl- har en extra elektron. Så det betyder att vi har 17 stycken eftersom vi har atomnumret för klor. Men sen så ska den ha en extra eftersom vi har kloridjon. Det är en minus 1 laddad jon. Så vi har 18 elektroner sådär totalt. Och så sätter vi dem i de olika skalen. Så i K-skalet, det innersta skalet, där ryms det 2 elektroner. Sen kommer L-skalet, där rymmer vi 8 elektroner. Och så sen så sätter vi 8 stycken i M-skalet. Och då har vi 8 plus 8, det är 16, plus 2, det är 18. Och i det yttersta skalet finns 8 elektroner, så antal valenselektroner. Är 8 stycken.